och mycket bra konkurrenter från innerspåret Stig Johanssons Candelia och från tredje spår Tommy Hannes Bolita Dulin. De här tre är Sveriges tre bästa treårsdrivare. Glömmer du inte bort Johanita då, Thomas, vinnaren av Svensk Travbox? Ja, du har rätt, Hans. Hade hon varit med så hade jag sagt det här är de fyra bästa i årgången. Hilda Sonett, nummer två, favoriten i alla fall, Kullens drottning. Helene Lindstedt är nere. Hilda är inte direkt någon ballettdansös, du? Nej, hon är nog mer som ett lokomotiv skulle jag kunna tro. Hon tågar på i spåren och går. Men Thomas och Hans, hur tycker ni att Bolita Dulin är från start? Kan vara en spetskandidat. Vi ska tala om för att nummer 7 Wild Rose bara varit struken hela veckan. Ni får en turordning för reservinträde i nederkant. Och koncentrerar oss på starten i Breeders Crown V75 avdelning 1 som har gått där. Lycka till ni där hemma. Här körs det från start från flera händer där ute i banan. 4 Yatzy Brodda som laddar första biten. Medan 6 Lovely Thing också där. 1 Candelia som alla trodde skulle ta hand om ledningen. Vi var inte alls med första biten. Och Robert Berg körde på ren säkerhet med 2 Hilda Sonett som har fått lunka igång. Är lite trängd där invändigt om nummer 8 Set of Pipes. Och Robert Berg har just nu inte möjligheter att göra någonting utan måste avvakta vad som händer. Ja, det var en överraskande utveckling första biten att varken Candelia eller Bolita Dulin skulle få ledningen trots att både Stig och Tommy Hannes körde för fullt. Lite överraskande Yatzy Brodda istället. Man har börjat första 500 meter efter drygt 1:16. Då gör Robert Bergslag i saken. Ger sig iväg i medvinden där borta med nummer 2 Hilda Sonett. Och det skulle inte alls förvåna mig om han forsar direkt i ledningen. Och mycket riktigt favoriten 2 Hilda Sonett. Bulldozen 1400 meter från mål i ledningen. Det ger oss anledning, Thomas, att prata om de här vidriga förhållandena på Bergsåker idag. Hur är banan egentligen? Ja, igår körde man också tävlingar och innan dess hade det varit frusigt så man tvingades att salta banan för att kunna harva upp den. Det saltet finns kvar nu och ställer till bekymmer när det är 2 grader igen. Saltet binder vattnet och det blir därmed väldigt smetigt. Någon sa till mig att det är 3-4 sekunder långsamt, kan det stämma? Det tror jag inte det är, åtminstone inte än, men risken finns att när vi har tävlat ett antal lopp på den att den blir uppsprungen. Framförallt är det innerspåret som är i fara. Tempot första varvet tycker jag stämmer överens med vad du sa i en 17,5. Man har 800 meter kvar med 2 Hilda Sonett i ledningen. I ryggen på ledaren 4 Yatzy Brodda i 8 Set of Pipe som förstest i andra spår. Bolita Dulin då, nummer 3 som 4 på innerspår i ryggen på 1 Candelia. Hilda Sonetts värsta motståndare just nu. Lugnt instängda och måste ha tur. Det lutar mycket åt favoriten just nu, Nilsson. Det gör det verkligen. Robert Berg tror jag hade tur som ju då inte fick då någon av huvudkonkurrenterna i ledningen. När han sen forcerade till ledningen fick han inget svar utav Yatzy Brodda. Hade Stig eller Tommy Hannes suttit där hade han förmodligen inte fått ledningen. Så är lätt i alla fall. Känsligt läge just nu när han vet att han har 4 Yatzy Brodda i ryggen med krafter kvar. Ut i spåren försöker flera hästar. Det är på gång 6 Lovely Thing. Längre ut också 5 Jacqueline B. Upploppsklockan ringer. Robert Bergkust tittar som kring. Har kontroll på det just nu. Här kommer de ut i motvinden. Bolita Dulin, Candelia nummer 1 och 3 letar efter luckor. Hilda Sonett, Kullens drottning, glider undan där framme och kommer och fixar det. Candelia får luckan sent, sprintar undan sista biten, men 2 Hilda Sonett, Kulldrottningen bland treåringarna, har gjort hon i mål där. Hon vinner en välförtjänt seger 1:18 sista varvet. Det där var lätt och det är jubel i regnet här på Bergsåker för hemmafavoriten. Ja, Kullens drottning Robert Hilda Sonett. Du tog din start, var det ett medvetet upplägg? Ja, jag ville vara med lite mer, men hon var lite orolig på banan och var lite knepig någon gång förut, så jag tog någon längd extra säkerhet. Sen körde du till, var du säker på att du skulle få ledningen då? Nej, men jag var lugn start för mig då, så jag tyckte det gjorde inte så mycket, utan hon är van vid upplägget, därför offrade jag lite lugnare start då. Hade du koll på vad du hade dina konkurrenter de sista 200 metrarna? Ja, det hade jag, visste ju att Stig och satte tredje in också, va? Så det var inte bra det här, det var ju bästa möjliga scenariot för mig. Jättestort grattis till den här fina hästen. Ja, tack så mycket. Ja, riktig storloppskusk Robert Berg. Han vann Breeders Crown förra året med Sim Sippe som återkommer i 6:e avdelningen idag i gulddivisionen. Nu vinner han med Hilda Sonett. Så bra, ni vinner sin 14:e seger i 19:e starten och passerar 3 miljoner kronor i inkörda pengar. Ett fenomenalt sto, ett blivande elitsto. Vad månde? 2 Hilda Sonett vinner Breeders Crown för treåriga ston för 1 Candelia och 4 Yatzy Brodda. Åt 1:56 på plats 1:10, 1:25, 1:41. Tiden är 17,8, nummer 7 var struken. Utgångsvärdet på dagens V75 är 27 kronor.
Vi ska lämna Bergsåker för ett kort tag och gå ner till Täby och lördagskompen. Så får vi se hur det går för Fredrik Johanssons drag nummer 6, Elective Man. Ja, Johansson bjöd på en klar vinnare på komben i programmet Tipsmorgon. Tack Fredde. Nu är V75 avdelning 2 som en vidöppen historia. Vem är egentligen favorit, Thomas? Favorit knappt sådan nummer 2, Jesus Frö. De hästar som kommer att synas i första hand i inledningen av loppet är nummer 6, Missen Kurs och Hurtboy Lade, som båda är ute efter ledningen. Startkommandona är igång inför V75 avdelning 2. En vidöppen historia. 2640 meter, kanske ett styrkeprov i denna banan. Och vi har släppt iväg fältet. Blixtsnabb start, inte oväntat från 6 Missen Kostmedal. En av huvudkonkurrenterna i spetsstriden. 7 Hurtboy Lade galopperar bort sig och tappar så mycket att vi kan avskriva honom. Vilken prick han fick, vid kusk i en frick från start, Thomas. Frick är duktig och Missen Kost är ju också blixtsnabb från start. Och med det här utgångsläget, springspår, så kunde de bara inte missa. En annan som gick bra från start var 5 Villas Tilly, som efter en någorlunda lugn inledning sänds iväg fram mot ledaren av Torben Jansson. Landar utvändigt på den ledande 6 Missen Kos och Glävel får mala på där hela vägen. För inte kan tänka mig att Jim Frick har någon fundering på att släppa det just nu. Missen Kos har ju visat vid åtskilliga tillfällen att han trivs bra i ledningen. Jim Frick vill gärna köra honom där. Det vet konkurrenterna också och vill naturligtvis inte bränna krut på att försöka och köra ledningen av Frick. Ja, mycket långsam inledning. Jag hade inte bättre än 1.22 första 500 meterna promenadtakt när Ove Lindqvist anar faran bakom stark 11 Jomani Skinsky som kommer tuffan i tredje spår här nu när återstår 1800 meter av det här racet. Det är alltså 6 Missen Kos i ledning. Galopperar Jomani Skinsky ostört, tyckte jag. Ja, han är ju lite osäker och kan dessutom ha besvär med underlaget. Men det var väl rätt utav Ove Lindqvist att chansa i alla fall med tanke på att han har hamnat långt bak. En som också har hamnat långt bak är ju Jisoo Frö, loppets favorit. Lasse Lindberg fick ju vägen om felfritt men tappade mycket och är nu tredje, fjärde sist. Det är inte klokt, Thomas. Jag har underkant 1.24 första varvet på nummer 6 Missen Kos, vilket visar vilken respekt kuskarna har för de svåra yttre förhållandena. Ja, som definitivt inte blir bättre eftersom att det fortsätter att regna här och även om det första V75-loppet, det blev en bra tid utav bra hästar, så får vi räkna med att i de lägre klasserna här så kommer det banan att ge ett större utslag. Klass 1 försök där vi nog kan räkna bort hästarna i kön. Jag kan inte tänka mig att de kan lägga sig i detta nu när Jim Frick får styra och ställa som han har velat där framme med 6 Missen Kos. Kommer då en attack igen från kön med långt, långt fram till nummer 6 Missen Kos och 5 Vilas till som nu har ett varv kvar till mål. I ryggen på ledaren nummer 1, Topaz Brolin som andra häst i andra spår, 3 Dick Hammering. Attacken kom då från 2 Jisoo Frö som sändes iväg av Lasse Lindberg. Jisoo Frö som har med sig ryggen 11, Jomani Skinsky. Tempot 500 meter mitt i loppet, något förbättrat, 1.20. Ja, det var ju så att Jomani Skinsky började en ny attack ungefär på samma ställe. Förra gången satt Lasse Lindberg kvar, den här gången alltså drygt varv från mål, så kändes han föranlåten att gå ut och går nu bra där borta på långsidan som först läst i tredje spår och tar bra på tätestarna, men det här kostar naturligtvis mycket kraft för favoriten. Galopp igen för Jomani Skinsky när de kommer mot 500 meters pålen på vägen i sista kurvan. Tempot mellan varvet tycker jag, det är fortfarande 1.20. In i kurvan då, 6 Missen Kos fortfarande med 5 Vilas till utvändigt. 2 Jisoo Frö, den knappa favoriten, hänger i tredje spår. Där är bakom också 4 Blue Spender. I ryggen på ledaren fortfarande 1 Topaz Brolin. Detta är en fullständigt vidöppen historia. Jag tycker ändå att nummer 8 Smart går bäst bakifrån. Smart som har kommit ut från tredje par invändigt. Här kommer de då med Jisoo Frö nu med lite grepp mitt i banan. Ute i banan försöker också Blue Spender längre ut också. Nummer 8 Smart som närmar sig. Det är Stenholm och linjen där med Jisoo Frö just nu. Först 8 Smart långt på. Så kommer också mellan hästar. Återkommande otroligt nog Hurtboy Lade. Hästen som galopperade bort all första biten hinner dit för Stefan Edin, den lille danner och tränaren. Hur gick det till? Och vad bra han var, vad värd han var den där klappen. Stefan Edin, du fick en jättegunga från start. Hur nära var det att du tänkte köra ut? Ja, det vet jag inte, men jag känner mig jävligt klant i alla fall. Jag glömde att hålla i lite från start på den här lite svåra banan då, så ja, jag känner mig lite bitter just då på mig själv, men ja, sen gjorde jag ett bra lopp. Sen satt du långt bak, och hur fick du luckan till slut? De i kommentatorshytten, ja, de räknade ut det redan från början. Hur kände du själv då? Ja, jag började söka mig utåt på sista långsidan, men sen ändrade jag mig och körde invändigt i den sista sväng, och ja, på något vis så löste det sig bra.
Ett jättestort grattis till dig. Tack. Ah, det är bara att instämma. Vilken triumf för unge Edin, tränare sedan 1997. Han vinner sin andra V75-seger med 7 Heartboil A Day. Vinner före 2 Gis och Frö och 6 Missen Koss. Odds 6.39 på plats, 2.39, 2.11, 2.58 tiden. Ja, ni ser, 20,9 värdet. Efter 2 avdelningar 61 kronor. Vinnarens reporter Johan Norsebäck har varit och träffat Rej och Liljendal. Det är Stig och Johanssons högra hand och travets verkliga doldis. Har ni träffat travets riktiga doldis Rej och Liljendal, för övrigt nu ivägskickad på semester till varma trakter. Jag tror att han har det bättre än vad kuskarna har på banan. Nu när det är dags för V75 avdelning 3 som är silverdivision. Nummer 2 Åke favorit för första gången, Thomas, med Örjan Kihlström i sulken. Det ska bli intressant att se om Örjan kan få iväg honom lika snabbt och hitta ledningen som Åke Lindblom, hans tränare, säkert hade varit ute efter om han hade suttit i vagnen. Rej och Liljendals arbetsgivare Stig och Johansson kör här nummer 6 Keystone Anthem, en av flera som kan vinna. Och så håller ju jag förstås en extra tumme för nummer 9 Jet Hornline, som tränas och körs av Tommy Hané. Tommy Hané som är precis hemkommen från semester från Thailand, tror jag. Han är ute efter sin 2000:e seger här om han skulle kunna vinna. Galopp kort efter start var det för 4 Frost Kickboxer som försvinner. Galopp också för 3 Nice Trot. Jag har inte oväntat i ledningen 5 José Kemp som snuvar Åke på ledningen. Åke illa ute utvänt som ledare, för inte kan tänka mig att Marco Nieminen nu i ledningen kan tänka sig släppa. Ändå så provar Örjan här rejält på första bort- och långsidan här och trycker till med Åke för att få övertag. Nu går det mycket, mycket fort och frågan är om ändå inte om Nieminen får ge sig. Svängen kommer nu, kan rädda honom. Ja, det hjälper inte för de här två hästarna borta ändå. De har fått börja 1.12,5 första 500 meterna och det är för tuffa papper när det handlar om såna här ytterförhållanden. Men nu i alla fall då 1400 meter från mål, nummer 2 Åke i ledningen med 5 José Kemp i ryggen. Hur mycket kostar det där, du? Ja, vet vi svaret om ett, exakt ett varv vet vi svaret på det. 1200 meter från mål ser vi också då att man kommer tuffande bakifrån som första häst i andra spår, nummer 8 SS Loopside som i ryggen har med sig Stig och Johan som är 6 Keystone Anthem. Där bakom också nummer 9 Jet Hornline. Tempot första varvet är en 15,2. Ja, alltså ett direkt överpesat lopp så här långt. Nu kör man ju just nu oerhört sakta istället. Hela fältet trycks ihop. Jag vill säga en fördel Tommy Hané nummer 9 Jet Hornline just nu som tredje häst i andra spår. 1900 meter från mål tar vi positionen en gång till. 2 Åke i ledningen nu med 8 SS Loopside snett utvändigt. I ryggen på ledaren 5 José Kemp som utvändigt har 6 Keystone Anthem. Det här upplägget har passat henne och det är bakom tassar då nummer 9 Jet Hornline med Tommy Hané. 1999 segrar så här långt. Hané tittar sig över höger axeln, vet att han har att köra med. Kan jubileumsegen komma hem med den här skadedrabbade Jet Hornline som kan vara på väg tillbaka igen. Stiger på gång med Keystone Anthem. Fördel Johansson. Ja, det börjar jag säga nu om nu inte Tommy Hané kan haka på, vilket det verkar som att han inte kan, så får han ett allt för drygt sväng samtidigt som Stig Johansson kan ta initiativet och runda alla hästarna för ledningen. Marco Nieminen också på gång i banan med 5 José Kemp. Stig och har gått loss med Keystone Anthem som har ryckt åt sig någon längd. Det här kommer att bli trötta hästar sista biten. Jet Hornline kan definitivt inte. Upploppsklockan har ringt, här kommer det 6 Keystone Anthem med Stig och Johansson i sulken. 5 José Kemp närmar sig meter för meter. Johansson fortfarande med halvt övertag med Keystone Anthem. Och så tar det slut för José Kemp som tröttnar. Keystone Anthem, hon är seg den här amerikanska Rejo Liljendal. Han får nog besked där borta på semesterorten att Johansson fixade. Johansson som vinner sin 34:e V75-seger för året. Det är Johansson, var stenhårt tempo ifrån början. Var du nöjd med det? Ja, det gynnar henne. Däremot inte att jag behövde gå så fast tidigt som jag fick göra. Sen när du vrider på här i sista sväng, vad kände du då? Ja, hon har ju bästa kraften av de som var där framme, men man vet ju inte om det kommer någon bakifrån som har lite sparat, men hon höll sitt tempo bra. Rej och Liljendal, din första man och allt i allo, han åker på semester i morgonbitti, vad säger vi till honom? Hoppas han slipper det här vädret. Jättegrattis Stig. Tack så. Ja visst, lycklig resa Rejo. Stig och Johansson med sin speciella ansiktsmask. Han blåser alltså fram ren film framför ansiktet. Ja, det var utgångstempot som knäckte konkurrenterna, Thomas. 12,5 första fem blev 21,5 sista 500 meterna. Många av hästarna löpte inte upp till sitt rätta kunnande i det här loppet. Keystone Anthem var inte en av dem. Banan kräver sina offer. 6 Keystone Anthem tränar och kör då. Stig och Johansson vinner V75 avdelning 3 före 5 José Kemp.
och 2 Åke. Oddset hela 11,52. Platserna 2,57, 4,83, 1,35 tiden. En 18,5 blir det till slut. Värdet efter tre avdelningar 383 kronor. Raden så här långt 2,76. Många kommer att dela på miljonerna denna lördag eftermiddag. Vi lämnar det nu tillfälligt. Återkommer omedelbart efter fotbollen omkring klockan 18.00. Kul att ni var med så här långt och ha en fortsatt trevlig lördag eftermiddag. Rätt, men nu har vi en lurig avdelning framför oss. V75, avdelning 4. Där vi hittar en knapp favorit i nummer 9, Bobby Boy CD från bakspår. Andra favorit nummer 3, Nippon Star. Men jag vill påstå att vem som helst kan vinna. Nummer 5, Mozart Hornline, puffade professor för i morse. Men han, kan han verkligen klara det här svåra femte spåret? Voltstartslopp 2140 meter. Vi ska återkomma till de svåra förhållandena här. Det fortsätter att regna och blåsa kallt. Och banan kräver sina offer. Startkommandorna är igång. Vi gör omstart på V75. Nu är det dags för den fjärde avdelningen som är iväg. Där! Den lille 3 Nippon Star sätter inte en fot rätt från start. Gjorde han inte en återkallad start heller. Galopperar bort alla möjligheter. Liksom nummer 6 Topseeker. Liksom nummer 4 Glass Runner. De har tappat så mycket. Men efter min boom i första när Heartboy, andra när Heartboy Ladeil har bort 40-50 meter första biten och ändå vann. Så ska vi kanske ligga en aning lågt. Eller jag i alla fall. C7 Giant Link tog hand om ledningen med Stig och Johansson i sulken. Före 2 Wise Guy Victory. Såg du någonting annat anmärkningsvärt första biten? Nej, det här är ju lägsta klassen. Klass 3. Minst rutinerade hästarna, de hästar som normalt sett ska ha störst problem att bemästra underlaget. Flera galopper har vi haft, men nu är alla hästarna med i fältet igen som i och för sig är 40 meter långt, men det trycks snart ihop eftersom att tempot är på väg att sänkas igen. Första 500 meter efter 1.21,5. Då noterade jag också att 5 Mozart Hornland hade några korta galoppsteg i första kurvan och Jorma Kontio valde att backen är djupt ner i kön med en av de mera betrodda. Man är på väg då mot varvning. Hästen utanpå ledare med gul kusk är nummer 1 Depths som körs av Einar Magnusson. Har med sig ryggen där bakom den knappa favoriten nummer 9 Barbie Boy CT som körs av Bergsåkers champion Åke Svanstedt. Har fått en fin position härifrån från sitt bakspår och det kan därmed bli en favoritseger, men som sagt, vi vet inte vilka hästar som så att säga står hela vägen hem på det här besvärliga underlaget, så vi får nog vara lite försiktiga. 1.20,5, fortsatt jämnt tempo där framme. Han har lagt ett bestämt tryck på detta. Vi ska se det, förutom regnet och den slaskiga banan så blåser det just nu över upploppet en ganska kall, hård motvind. Man är på väg ut på i medvinden på den bortre långsidan då. Det är nummer 7, Giant Ling, en av flera outsiders som gnetar på där framme med ett utvändigt 2 Wise Guy, Victor i ryggen på ledaren. Så får ju Svanstedt en perfekt löpning. Det kan bli ny hemmaseger, i så fall en populär sådan. Det är Bergsåkers ordförande Assar Engblom som tränar och äger den här 9 Barbie Boy CD. 600 meter kvar, vem vinner Nilsson? Ja, man måste väl ändå gissa att Åke Svanstedt ska kunna reda ut det här. Han är ute nu och attackerar i tredje spår. Det ser bra ut så här långt, men som sagt, osvurt är bäst. Mellan hästar också på gång flera djur, men det är just nu fortfarande 7 Giant Ling där framme med ett depth utvändigt. På gång i spåren kanske 10 Fribergs Cassian som nu försöker längst till vänster. Upplandsklockan har ringt, här kommer de med 7 Giant Ling i ledningen. Utvändigt nummer 9 Barbie Boy serien som jag tycker slår klorna i ledaren som ger upp längre ut också 10 Fribergs Cassius. Men Åke Svanstedt på väg och fixar detta. Det tror vi Jansson får lucka mellan hästar. Han kommer dykande med 8 Krigs Filimon som sticker fram och avgör racet. Mer än 4/5 av kvarvarande försvann. Det var ett halvt korsdrag. 8 Krigs Filimon först i mål, men måldomarna avvaktar med resultatet, Thomas. Ja, man vill titta på en situation när Torben Jansson söks ut i banan. Har häst innanför sig och framför sig, men tränger sig emellan. Kanske, eller luckan uppstår. Det är svårt att säga, måldomarna nämligen får ta sig en titt, extra titt på det här. Där nere finns Helene tillsammans med Torben Jansson. Torbjörn Jansson, vi väntar på måldomarns resultat här. Hur ser du på situationen? Han kan aldrig, aldrig bli diskad. Okej, nu får vi höra resultatet här. Torbjörn, då får jag höra, vad tycker du om loppet? Ja, jag satt ju fast invändigt och hade mycket att köra med hela tiden. Och det såg ut som jag inte skulle få någon lucka. Men så sprang Holmstens häst ut och Svanstedts in här i 100 kvar. Så det var lite tursamt, men att det var bästa hästen ingen snack om. Grattis Torbjörn. Tack.
Torbjörn Janssons 30:e V75-seger för året togs efter viss dramatik. 8 krigsfilm om vinner för 9 Barbie Boy CD och 10 Fribergas Cassius. Oddset 6,93 på plats 2,27, 1,69, 2,33. Tiden måttliga 1,19,9 och värdet inför den femte avdelningen 1,133 kronor. Drygt 15 000 kuponger återstår med chans till 7-1. Nu gäller det om Bergsåker ska leva upp till sitt rykte som skrällbana. Tror du jättefavoriten 14 Spangbest vinner, Thomas? Ja, det tror jag att han gör. Han är utan tvekan en av de absolut bästa norska kallbloden. Möjligen bara Spikel som är bättre. Och då vill det nog till en Järvsefax för att kunna slå honom. Han är som sagt inte med idag. Järvsöfax, den svenske fantomen som tränas och körs av Jan-Olof Persson som själv är i loppet, sitter bakom 6 trollfager. Men varför inte Järvsöfax med? Många tror att han är skadad igen. Det är han definitivt inte. Hästen är i fantastiskt fin form för dagen, men en så fin häst tar man inte ut i sånt här dåligt väder. Utan Martinsson har lovat fint väder den 2 december i Romme och då ska han starta där. En riktig skämtare, Jan-Olof Persson. Och till ett bättre rom. Lopp på Rommetravet i Dalarna om några veckor. De är iväg. Starten har gått i V75 avdelning 5 här ute i banan. 6 trollfager tillsammans med stallkamraten 7 Lappberry. Invändigt ett Gyllfuxen som väntat frontar han. 2 Hegerapp tvärnitar, håller på att ställa till en olyckshändelse. Tappar oerhört mycket medan storfavoriten 14 Spangbest från sina 2 tillägg, 40 meters tillägg, snabbt i läge och sitter bra till. Det är mycket intressant skede i loppet. Nummer 8 Lyckefot från sitt bakspår har lyckats tränga sig emellan och gå fram och ta över ledningen. Den här hästen är riktigt, riktigt bra och kanske den hästen som med en bra löpning skulle kunna ge Spangbets en match. Nu har han fått ledningen, nu kan det bli intressant. Skickligt gjort av Björn Goop som har öppnat första 500 meter efter 1,26 med nummer 8 Lyckefot, 11-åring som har hittat formen på allvar. Leder nu med nummer 1 Gyllfuxen i ryggen. Då kommer då Persson tuffande med sin 6 trollfager i spåren och det finns bara en position kvar åt honom utan på ledaren. Men då tror jag att Jan-Olof Persson där förväntar sig att 14 Spangbest tidigt kommer också. Spangbest som sitter näst sist i andra spår i högerkant på bild. Tempot är så pass högt så att jag tycker nog att Tove Ollebeck gör rätt i att avvakta tills man har blivit klara på vem som ska ha den här positionen snett utanpå ledaren. Just nu har Åke Svanstedt intagit den och får vi se om tempot sänks. I så fall kommer Lux Spangbest. Åke Svanstedt som kör nummer 12, Lexion tempot. Man kommer fram till varvet där och min klocka stannar på 1.30. Jag hade nog lite för bra tid på första 500 meterna på Lyckefot. Jag tror jag tryckte 20 meter för tidigt. Ja, så ser det i alla fall ut när det är varvet kvar. 8 Lyckefot i ledning med 12, Lexion utvändigt i ryggen på ledaren 1 Gyllfuxen. Tillsammans med 6 trollfager, bakom trollfager 7 Lappberry. Så kommer då attackerna, framförallt är då Spangbest på gång i banan, men han får draghjälp. Det är nummer 3 Ladido, Mikael Melander, som är ute och spårar åt storfavoriten. Men frågan är han en hjälp eller är han en bromskloss? Ja, jag tror han är en hjälp. Nu kommer de ut i medvinden på den bortre långsidan och då lär Tor Wollebäck, skicklig norrman, attackera för fullt med Spangbest som har hur långt som helst fram till 8 Lyckefot nu när 16 meter återstår. Nu måste Wollebäck göra någonting med storfavoriten. Ladido som han har ryckt på går ju ingenting och håller tillbaka favoriten som måste ut i spåren. Det kan vara för sent. Nu laddar han ut. Nu kommer storfavoriten 14 Spangbest i spåren i medvinden där borta. Fortfarande in i sista kurvan 8 Lyckefot tillsammans med nummer 12 Lexion. Så ser ni själva mitt i bild att 14 Spangbest går en bra repa. Jan-Olof Persson är med också med nummer 6 Trollfager. Men just nu lutar det mest åt att det är för långt fram för favoriten eftersom Lyckefot och Lexion fortfarande har längd kvar när de är på väg in på upploppet. Nu börjar Lyckefot också hissa lite nödflagg. Björn Gubba jobbar på honom men han håller tempot. Han har lite grepp, men det är på väg att missa nu. 12 Lexion tar över en attackerad av 6 trollfager. Han har bästa spurtkruten med andras favoriten 6 trollfager. Järvsöfax i stallet, men han tar fram nya kanoner och andra hästen Lappberg på väg att fixa tredjeplatsen. Jan-Olof Persson, han är kallblodskungen i Sverige. Han sparar Järvsöfax och slår norrmännen ändå med sin trollfager. Jan-Olof Persson vinner V75 avdelning 5 med 6 trollfager för 12 Lexion och 7 Lappberg. Favoriten Spangbest helt under isen för dagen. Oddset 5,33 på plats 1,84. 5,45, 3,78. Tidningen 30,7. Värdet upp till 4,258 kronor. Det återstår drygt 4,000 kuponger med chans till 7-1. Thank you.
Robert Berg, Sim Zipper var med i British Crown-finalen på Eskilstuna senast och satt fast och var fyra. Då var du nöjd med honom. Hur känns han nu efter provstarten? Han känns otroligt fin faktiskt. Jag hoppas att jag verkligen kan backa ner honom så att han inte skenar iväg för mig. Så jag får en bra rygg att gå på, att det blir lite tempo där framme, så tror jag han är med idag. Är det en fördel för dig att det är en häst med struken så att du har ett sjunde spår nu? Ja, det är klar fördel. Ja, vi får se om det här sjunde spåret kan ge Sim Zipper ett bra läge. Bra läge har definitivt loppets favorit, nummer ett, Prins Harry, som är startsnabb och förmodligen tar ledningen. För den strukna hästen ger vi er en tur nu för reservinträde, och det är på något sätt Thomas som det är den gamle mot den unge. Längst där inne bakom vingen, nummer ett, Prins Harry, nu 12 år gammal, han pensioneras om några veckor. Körs av Ulf Olsson, tränas här på Bergsåker, så längst ut då från sjunde spår med nummer 8, Sim Zipper. 4 år gammal, han gör debut i gulddivisionen i detta sprinterlopp över 1640 meter som vi strax ska släppa iväg. Spetsfavorit Thomas? Ja, det är nummer 1, Prins Harris, Sim Zipper. Väldigt, väldigt het innan här, var på väg att galoppera. Robert Berg fick ta i honom, vek ner honom som allra sista häst, tappade många meter. Det var liksom inget snack om vem som skulle ta ledningen heller, för den bara la Ulf Olsson beslag på med gamlingen. Blivande pensionär nummer 1, Prins RS. Närmast var det 4, Incognito Kemp, och sen är det nummer 7, Ata Seisel då, som glider fram mot ledaren och väl landar utan på ledaren så småningom. Ja, Prins RS kanske inte tar ledningen i alla lopp han är med i när han har framspår, men det är definitivt ingen som tar en lägg på honom, och får vi se nu om Ata Seisel lägger något tryck på honom eller om han får vara fredag framme. Jag tycker tempot är rätt så tufft. Man börjar faktiskt 1.12 drygt första 500 meter och pressar Ata Seisel på och lär väl sänka Prins Erres, som inte alls kan svara ledningen, utan vi har en ny överraskande ledare ut på sista rundan när 900 meter återstår. 7 Atas Ace L som har Örjan Kirsten i sulken. Före nummer 1, Prins Erres, där bakom då, långt bak i högerkant, 8 Sim Zipper som backas ner djupt ner i kön av Robert Berg. Ja, allra sist i det här läget, och tempot är så pass högt så det är möjligt att testarna kommer tillbaka till Robban, men Atas Ace L är ju en häst som i sina bästa stunder gör helt fenomenala lopp. Så här långt ser det ut som att han är på väg att göra ett av de loppen. Men vad är det som händer egentligen? Man hissar upp på tavlan underkant 1.14 första varvet, och då ligger fortfarande Örjan Kirsten på drar i nummer 7, Atas Ace L, som kommer ensam in i sista kurvan. Den vinner! Ja, just nu så tyder ju allt på att Atas Ace L ska göra det, trots att han har hållit ett vansinnigt högt tempo i den här besvärliga banan, men han ser fortfarande bra och pigg ut. Här kommer nummer 3, Prins Apanage, störtande längre ut i banan också, 5 Stack Breath, men fortfarande 7 Atas Ace L, nu tillsammans med nummer 3, Prins Apanage, bakom försöker nummer 5 Stack Breath, och så längst ut då nummer 8, Sim Zipper, som spurtar bra. Men fortfarande Prins Apanage nu kort före mål, och Svanstedt vet att han kan bromsa till, håller igång om han bryter in. Den kommer att fixa en ny populär hemmaseger här i gulddivisionen. Ata Seisel stannade och Prins Harris långt ner i kön. Åke Svanstedt vinner dagens dubbelavdelning 1 med 3 Prins Apanage för 5 Stacks Breath och 8 Sim Zipper. 85,61 på plats 1,57, 2,07, 1,71 tiden. Goda 1,14,9. Värdet inför den sista avdelningen 27 830 kronor. Dela odds på dagens dubbel. Ni ser två klara favoriter. Nummer 3, Chili to Dream, betalar 19,28. 18,53 på favoriten 4, Energetic. Så V75-utdelningarna. 46 000 på andras favoriten 3, Chili to Dream. Nästan 42 000 på 4, Energetic. 3 miljon hästar. 6, 7 och 11. 2 jackpot-hästar. 8 och 12. Startlistan då till V75 avdelning 7. Dagens dubbel avdelning 2. British Crown för grabbarna. Ytterligare 750 000 till vinnaren. Favoriten, Thomas? Ja, det delas kan man väl säga av nummer 3, Chili to Dream, och nummer 4, Energetic. De två är mest sträckade och kanske är de två bästa hästarna i loppet, men det innehåller många, många fina treåringar. En mäktig unghetssatsning, British Crown, som instiftades 1991. Man har delat ut under årens lopp, eller fördelat i prispengar ska jag säga, nästan 110 miljoner kronor i det här loppet. 750 000 kronor till vinnaren. En som jag tycker hade varit värd att få en framgång, det är den här killen, 4 Energetic, som tränas av Stefan Hultman. Vi kan höra med Hultman, är det inte dags nu, Stefan, att Energetic får en riktigt stor vinst även under treårssäsongen? Ja, vi hoppas på det såklart. Han har varit fantastiskt bra hela säsongen och varit jämn och fin. Sist i kriteriet var han väldigt bra, och efter det har vi tagit lite lugnt med han. Och han har hittat formen igen här, och
Det här vädret som är idag bekymrar inte hästen speciellt. Han går bra när det är tung bana och jag hoppas han vinner idag. Det är många som hoppas det på det, bland annat ägarna. Två förtjusande flickor som stannar, kallar sig Evorna aktiebolag. Det är annat favorit nåt, det är Chili Tea Dream. Såld till Marquesinan Moratalla i Frankrike, alltså till tränare Jan Krutoff. Körs idag, liksom i kvalet i loppet av Schossfer Beck. Gör sin sista start i Sverige innan han försvinner till Frankrike. Prisumman Thomas, vad kostar en sån häst? Ja, jag har ingen aning, men ett antal miljoner lär han ha kostat. Över tre ska vi visa på det. Galopp för en Jetdeck som inte lyckas den här gången heller. Denna gången slungar han sig i galopp. Medan tre Chili Tea Dream inte oväntat får överta ledningen från nummer ett Bellman Tull. Chili Tea Dream i front och andrahandsfavoriten i ledningen efter 200 meter avgjordes loppet där. Jag skulle tro det, Bellman Tull från innerspåret är ju snabb. Ulf Ulfsson hade säkert kunnat svara om han hade velat, men hade inga sådana planer utan släppte direkt. Och nu när Energetic har lagt bort 100 meter på galopp så talar mycket för att Chili Tea Dream i sin, som jag tror, kanonform för dagen ska kunna avgöra det här. Galopp i första kurvan var det för nummer 11 Magnific Ladej som tappar så mycket att hästen är borta. Tempot första 500 meterna är 15,2. Ja, den som har gjort jobbet med nummer 3 Chili Tea Dream, det är ju den unge jägersrotränaren Thomas Malmqvist som fortsätter att plocka fram bra hästar. Hur känner han när nu hästen gör sin sista start i hans regi? Med tanke på att hästen har gått så bra och att han är så bra för dagen så kan han naturligtvis med stolthet lämna ifrån sig hästen. Men samtidigt så är det klart, svider det ju. Det finns ju mycket, mycket kvar i den här. Han är bara 3 år gammal. Han har en låg karriär framför sig och det är klart att Malmqvist hade velat vara med och styra den. Man passerar första varvet där. Klockan stannar då på 1.16,5. Normalt tempo där framme. Ferbeck tittades över högra axeln. Var är ni grabbar? Vart är ni vägen? Han vet att han har nummer 1 Bellman Tull i ryggen fram och snett utvänt om ledaren. Nummer 5 Setball med Torbjörn Jansson. Där bakom Setball också en av jackpot-testarna. Nummer 8 Newton Hornline som Jörgen Westholm har fått en bra position med. De är på väg ut på den sista långsidan och jag har fått mycket, mycket svårt att tro att ledaren förlorar. Ja, du sa normalt tempo 16,7 i den här blåsten på den här banan. Det kan ha varit det tuffaste laget och fortfarande ser Chili Tea Dream helt lysande ut. Men de övriga bör ha någon polett kvar som inte har varit med och öppnat så hårt. På gång i spåren då nummer 2 Black Giants med Erik Adilsson sänder iväg. Erik Adilsson normalt sett första driver på Chili Tea Dream. Det är klart att han också gärna hade sett den här resten fortsatt i Sverige. Men nu är det Chili Tea Dream där framme som har en längd till godo. Ferbeck kör vad han kan. Jag tycker att det ser segt ut på ledaren plötsligt. Ja, men det gör det även på andra hästen nummer 5 Setball som Tobbe Jansson jobbar på också. Och de övriga har ju tappat några längder. Framförallt på gång i spåren Stig och Johansson. En viss 10 order by mail som närmar sig och Chili Tea Dream är slag. 5 set bowl tar över, långt ut i banan 10 order by mail. Just nu 5 set bowl som är amatörtränad, men som gör det så fortsatt bra. Han avgör det här loppet och vinner racet galopp för order by mail. 5 set bowl Breeders Crown vinnare för Jansson som blir dubbelsegrad idag. Tränare till set bowl, ja. Sven E. Andersson, hur känns det nu? Ja, obeskrivbart. Hästen hamnar i dödens, då måste du vara lite orolig. Ja, jag stod och pratade med en kille på guiden och jag sa det är inte så roligt att gå i dödens på Chili Tea Dream. Vi ska veta att det är de bästa hästarna och jag har mött dem här. Jag har slagit dem men jag har även fått stryk av dem. Och då är det inte roligt att hamna i dödens. Men den här gången var han bara bäst. Ja, och roligt är det. Kan man få avsluta med dig och ge dig en kram då så här? Nej, det får du. Ja, han har tagit fram många topphästar men det här är nog juvelen i kronan. 2,5 miljon har sett Bowl tjäna som treåring. Han vinner racet för 3 Chili Tea Dream och 2 Black Giant. Oddset 6,52 på plats 1,88, 1,52, 2,39 tiden 1,17,6. Dagens dubbel 3,5 betalar oddset 37,71. För den rätta V75-raden 2,7,6, 8,6,3 och 5. För 7 rätt får 129 vinnare vardera 135 271 kronor. 6:orna betalar 1135 kronor och för 5 rätt får man 99 kronor. Vi gratulerar alla dagens vinnare. Vi tackar för idag och Bergsåker. Det är inte bara vädret som har varit dåligt här, professorn. Nej, jag har tippat sämre. Jag får gratulera utmanaren till seger med 4-3. Vill ni utmana professorn eller bara läsa mer om trav, gå in på tv4.se. Missa inte V5 vinnare imorgon.